Ja, välkommen tillbaka då. Smutsen här spelar Dark Souls 3. Nu har vi rätt keps på oss jämfört med förra gången där vi hade fel. Så hoppas vi går lite bättre den här gången. Oj. Och som ni ser så är ett annat vapen. Jag drog tillbaka, levlade upp och uppgraderade vapnet. Jag har ju uppgraderat Exile Greatsword. Det är plus 6 nu. Och om vi jämför lite med... Den gjorde ju då 233 plus 101. Vi har ju haft den här 230 plus 57, inte lika bra scale, så... Men nu har jag även en bleed-effekten här. Black Knight Sword uppgraderade också. Den är 217 plus 87, så den kan vi också pröva sen. Om vi kommer ihåg att göra det. Men just nu kan ni ju få se lite att den är ju... lite långsammare, så får vi se hur det går. Men jag antar att det är väl en boss här innan. Try skill, ja. Så vi glider in och kollar vad det är för något vi möta. Och det var ju inte en liten bäst. Jorm the Giant, det är ju en sån här, vad heter det? Fire shit. Det känns verkligen inte som att jag ska möta honom nu. Som att jag borde kanske praise the friendship. Hint ahead. Det ligger ett item där. Jag tänkte säga det, det kan inte vara att man... Storm Ruler. Ja, jag dog i alla fall. Vi ska kolla in vad den där Storm Ruler är. Hint ahead. Han verkar inte allt för jättekomplicerad till den början. Eftersom han var lite långsam, gick han rätt hyfsat att rolla undan. Men det var någon Storm Ruler vi hittade här, va? Där. Great sword with a broken blade, also known as the giant slayer for the residual strength of storm that brings giants to the knees. Jorm the giant once held two of these, but gave one to the humans who doubted him and left the other to their friend before facing his fate as a Lord Cinder. Skill, Storm King, assumes stance to imbue sword with storm, most effective when facing giants. Då har vi alltså ett vapen för att kunna plocka giants. Och frågan är att den här borde jag kanske ha uppgraderat. Nu istället uppgraderar de här vapnena. Och eftersom... Om jag springer helt naken, och helt naken kan man inte bli, hur mycket? Så har jag 67. För jag tänker, om den här gör så jävla dålig damage, då vill man inte ha någonting med den att göra. Sen är det dags. Yes! Jag tog mig tillbaka dit och när jag åkte ner så ser vi att det finns en shortcut. Alltså hela den här lilla plattformen ut, det är en liten shortcut. Ska vi springa ner här. Sköt eddboll, jag fick någon träff, någon enstaka. Jag kan droppa ner här. Ser de swisha förbi eldbollarna som de här skjuter där. Därför man har skölden uppe hela tiden. Nu är det bara, kanske skulle dragit in och fixa någon. Bara kolla in den här. Hur ska vi säga, där står den.
ungefär samma moveset som den andra. Eftersom den inte uppgraderar, gör en sämre damage, givetvis, självklart. Ja, men kom igen då. Hur gamar vi igen då? Eftersom den här stansen... kräver ju... Det var ju en skill ahead där, try skill, och sen var de här då. Ah, friend, och sen praise the friendship. Jag har ingen mer, vad heter det, FP. Kan ju pröva lite till på honom bara för att se hur man använder sin sån där som man... Det känns som att det är någonting i skrevets höjd. Ah, så vi ska slå honom på för att sen få ner på knät för att kunna... Det är något sånt det går till. Det är något sånt det går, ska gå till. Det är något sånt det ska gå till. Är jag nästan helt hundra på. I och med att det fanns ett vapen, ett item man kunde plocka upp. Så måste vi lista ut hur det går till. Men nu måste vi travla till Firelink Shrine. Så vi har lite FP-flaskor. Då kom det till användning. Jag har inte använt FP överhuvudtaget. Sånt. Men nu kommer det till användning. Jag hade väl ett par känslor redan innan. Samma sak, jag har inte använt den här fire skillen överhuvudtaget heller. Man håller in L. Som här, här håller jag L2, gör man den. Och med den andra håller min L2. Two-handare. Jaha, man måste infusa det tillräckligt länge. Var det jag gjorde fel? Då vet vi det. Bra. Smitting needs stay. Åh, jag har kol. Dagen bort. This is much too dark. I see the abyss in it. Yet, a smith I remain. I won't turn down a request. Bra. But forget not.
Your fight is for the flame and for your fellow kin, just like mine. Just like mine? A cursed fate this may be, but hope remains, does it not? Sådär då. Reinforce weapon och den där behöver ha Titanite scale. Jag har ju det. Den där behöver ha Titanite chunk, Titanite scale, Titanite chunk. Jag har ju en av tre. Så. Varför inte? Ja. Kan uppgradera det för att inte ha några souls. Så det är därför ska vi poppa en den ljus. Kan vi ha 2000. Reinforce, yes. Det är 1200. Jag tänkte vi tar bara en. Be careful. Har vi någonting att ge till dig då? Nej. Du lär inte ha så mycket att glädjas över. You have no dark sigil. Men det var ju någon av de här jättarna som vi mötte. Var det han? Jorm the Giant of the Profane Capital. Och det Jorm the Giant vi slåss mot. Det är ganska häftigt ändå att nu är det dags att plocka en till. Jag har ju plockat en Cinder. Något sånt heter det. Jag hade en Bone Shard. Så ja, det är viktigt. Så, okej, tydligen hade jag två stycken Undead Bone Charge. Du ser, när man spelar hela tiden och inte kommer, när man kommer tillbaka igen, man inte tänker på att då glömmer man bort det där. Så nu har spelet kanske inte healat så mycket i de här. Ja, vi vet ju vart vi ska, alla. Vi ska ju back to the boss. The game is on, man. Spread Åh. Trots att jag höll upp skölden så blir det fullt nu. Ja, vad bra. Då vet man om det är skönt. Det var ju synd att man blev av med en flaska på vägen här. Ah! Eller två. Sanslöst. Yes, Pillars Corpse, Rusted Coin. Det här området har vi inte gjort så noggrant, men vi har ju massa, vad heter det, mimics och döda i det här området. Jag tänkte ta allt det där vid ett senare tillfälle. Behöver inte vara oroliga. Nu ska vi försöka ta den här bossen. Åh, nu glömde jag ju... Åh... Så. Jaha. Ja.
Aj då. Åh, jag tog klara mig. Jag hann inte ladda upp vapnet. Eller svärre. Åh, vilken lång räckvidd. Det är Fury mode på honom här. Shit, jag fick ju bara fly undan med hinder. Jag har missat den två gånger det slaget. Ja, jag har lite koll på läget i alla fall. Jag ska bara bli bättre på det. Hålla sig nära fötterna, rulla undan, man ska dodge undan, charge mellan där. Ja, okej. Okay. Det känns inte omöjligt i alla fall. Med lite övning så kommer det nog i vägen. Jag känner det, jag känner det. Jag känner att det var... Nu när man börjar klura ut hur... fighten är så känns det inte helt omöjligt. Synd bara att jag tog sån jävla damage förra gången här när jag... Åh, så fan. Oj. Kanske skulle jag inte ha haft så många blåa grejer. Ta lite lugnare här då. Jag gick så jävla hårt på förra gången. Oh shit! Men... Vi droppar ingenting. Nej. Bara för säkert skulle kolla. En flaska ska jag bli av med. Eller, nej, två flaskor. Som vanligt. Switchar vi vapen. Kisar vi lite så att vi har... Kom igen nu, man. Jag behöver inte ha något blått. Det går inte åt något blått. Fan vad grym. Okej. Okay. Jaha. Ja.
skulle kunna åka tillbaka eftersom nu behövde vi inte ha någon jävla, vad heter det, FP. Men han gick in i Fury mode där som jag vet inte vad det kallas egentligen, andra fasen eller vad, han börjar brinna guld, han blir Ember, whatever. Där är det ju lite. Tog de med skölden istället. Det var ju smart. Det tog inte så mycket skada då. Kanske vi bara förlorade en flaska istället för två på vägen upp. Vi hade väl fem, eller hade vi? Jag kommer inte ihåg. Hello fuckers. Sköt att ni är så långsamma och skit. Tyckte det var någonting. Handmaid's dagger. Ja, det var lite annorlunda bossfighten då här. Med att hålla på och charge upp och det. Det var lite halvhäftigt. Det är lite kul med lite variation. Det känns ju inte helt i alla fall omöjligt. När man sagt det förr. Nu ska vi charge upp här så vad har det gjort det?